Då har vi kommit fram till årets sista tävling för min del. Det är en sport där jag kommer ifrån från första början, där jag startade min karriär när det gäller bil. Det är folkrace. Och det här tävlingen, då är det kända personer, svenska mästare, världsmästare, som möter folkrace-riten i Sverige. Och det är en riktigt, riktigt rolig tävling. Det kommer väldigt mycket publik och det är tuffa, hårda fighter. Vi ska få se en hel del här framöver. Bilarna vi använder oss av, det kan vara precis vad som helst. Det är Saab, det är Volvo, det är Folkvagn, det är Pontiac. Och det är, man trimmer lätttrimmat med runt 200 hästkrafter i. Masters är en väldigt populär tävling. Det var publikrekord, över 6 000 personer som kom. Innan tävlingen så var det 450 som anmälde sig och vill köra, varav endast 128 som får köra. Så det är väldigt, väldigt populärt. Och efter att jag har fått visst den här filmen ut i Europa, så kan jag nästan slå vad om att vi slår en nytt publikrekord nästa år och jag försöker få med lite rallycross-kompisar. Ledningen är ingen snack om saken. Det är Svaning som kommer att komma upp till ledningen. Kan han klara igenom första början?